Men först ska vi prata om OS. För i augusti så drar OS i Rio igång och det är faktiskt det 31:a olympiska sommarspelet. 205 länder är representerade och över 5 miljarder beräknas se det här spektaklet i tv. Men det är fortfarande ganska tyst om OS tycker jag i alla fall. Rapporterna har mest handlat om att vattnet är skitigt och om Zika-viruset kanske framför allt. Med oss idag har vi ett medaljhopp, nämligen seglaren Max Salminen. Välkommen. Tack så mycket. Som tog guld i OS i London 2012. Mm. Tillsammans med Fredrik Lööf. Fredrik Lööf, precis. Och så har vi Peter Reinebo som är truppchef. Och ni har båda ganska nyligen kommit hem från Rio. Vi ska prata om dina förberedelser alldeles strax. Jag tänkte, Peter, ändå att vi ska börja med att prata om förberedelserna. Håller du med om att det har varit ganska tyst än så länge? Ja, det kan man väl säga. Men för oss är det OS varje dag. Och för de aktiva är det OS varje dag. Och för alla ledare är det OS varje dag. Det är svårt att säga hur folk upplever det. Men det kommer att växa nu. Ja. Men du har ju precis varit, vi ser bilder här nu på hallar och det byggs och så vidare. Då, så att förberedelserna är igång, det är ju inget tvivel om så att säga. Vilket är ditt intryck när du precis har kommit hem därifrån? Mitt intryck är väldigt positivt. När det gäller arenor och OS-byn så blir det kanonbra. Ja. Vi var inne i OS-byn nu och det ser jättefint ut. Och arenorna här i Olympic Park har varit en del testtävlingar. Det kommer bli fina arenor. Det är en fin blandning mellan temporära anläggningar och anläggningar som kommer att vara kvar och blir det största träningscentret i Sydamerika. Mm. Max, hur mycket har du hunnit se? Inte så mycket alls, nej, egentligen. Det är rätt liten bubbla man lever i. Ja. Det är bara liksom var man bor och gymmet och hamnen som man cirkulerar inom. Ja. Men av de där vi kommer segla och vara så har jag ju sett mycket. Och intrycket är? Att det är ett spännande arena att segla på. Men positivt, tycker jag. Peter, du har med dig lite bilder också som jag tänkte du skulle få visa. Vi kan titta på dem här i stora skärmen här, så får du berätta vad det är vi ser. Ja, det här är ju OS-byn ute i Baja då, och det är 17 hus med 17 våningar och vi kommer att bo i ett av dem tillsammans med ett par andra skandinaviska länder. Det är väldigt fint. Fint område. Här kommer alla tävlande bo, så att säga. Ja, 15 000 människor bor här i våra 10 000 aktiva då. Ett litet samhälle kan man säga. Ja, det är en fantastisk känsla. Här är matsalen under byggnation. Den är temporär då. Ligger utanför tillsammans med gym och informationsbyggnader och så. Ja. Här är svenska huset. Vi kommer att bo i de sju våningarna längst ner. Våran terrass där är under byggnation. Kan du peka ut Peters lägenhet där? Eller? Ja, det här är väl den. Eller förlåt, Max menar jag. Ja. Men det ser ganska sådär... Det är inte som jätteinrätt, helt enkelt. Nej, det är fint, men det är spartanskt. Det är en standard. Det är standard, Och det är två som bor i varje rum. Och man bor där under ett par veckor. Och det gäller att göra hemma. Ja, hemma fint, helt enkelt. Och de här killarna hänger med ner också, såklart. Ja, de här killarna hänger med. De kommer att vara med seglarna. Seglarna är det enda lag som inte kommer att bo i OS-byn utav våra lag. Och det är helt enkelt därför att det är för lång distans. Seglingsarenan är ju mitt inne i Rio. Ja. Men för att komma nära den dagliga operationen så har vi ett par hus där för seglarna. Och här är två av våra kockar som bidrar till både käk och trivsel. Ja. Max, jag tänker på dina förberedelser då. Du vet ju var ni ska segla såklart och sådär. Men det sägs att det är ganska svårseglat, har jag hört. Men det stämmer nog, får jag säga. På vilket sätt? Dels så är det ju banområden då, både inne i den här Guanabara Bay och utanför, vilket skiljer sig jättemycket. Alltså, det är mer insjösegling inne i hamnen där det är tidvatten som gör att det strömmar. Både in och ut. Okay. Och sen så är det ju topografiskt rätt spännande med många berg runt omkring. Ja. Sockertoppen är ju precis mitt i vägen. Ja. Vindförhållandena kan bli lite konstiga helt precis, enkelt. Ja, precis. Det böjer runt bergen och så. Så det är ju rätt mycket lokala fenomen som man ska liksom kartlägga sig. Och sen så det att vi har tre banområden ute på Stora havet också, där det går jättevågor. Det är ju nästa land på andra sidan havet, det är ju Sydpolen liksom. Men du, vi ska se bilder här. Jag ser inte lika roliga bilder alltså på döda fiskar och sådär i vattnet. hur tänker du när du ser sånt här? Ja, men det är ju synd. Men så här har det ju varit sedan början. Och det har väl varken blivit bättre eller sämre egentligen under tiden. Men sen rent sportsligt tycker jag inte det påverkar oss jättemycket. Man kan ju bara hoppas att OS kan hjälpa till att göra att det blir bättre. Men sen för det idrottsliga så har det ingen större betydelse. Vad tänker du, Peter, när du ser de här bilderna? Ja, jag tror som Max att
OS kan hjälpa till att man vidtar åtgärder. Och man har vidtagit åtgärder. En del av det här som man ser är, finns det så kallade ekobarriers för de 17 floderna som rinner ner i Guanabara Bay. Och man har båtar som jobbar med det där. Sen är det naturligtvis lite deep pollution. Det handlar om infrastruktur egentligen. Mm. Men då har de ändå haft ett VM på sig att visa. Och så är det fortfarande så här, kan man säga. VM i fotboll tänker jag då på. Det jag menar det är ju att landet är under utveckling och att jobba med infrastrukturen. Här handlar det till exempel om att fler än 60% ska ha avlopp. Det är liksom grunden för att det ska bli bättre. Och, så vitt vi vet så jobbar man med den frågan. Mm. Men det ser inte roligt ut. Det gör det ju inte. Men du, om vi tänker på truppen nu då. Mm. Hur är läget så att säga? Jo, läget är väl att standarden på truppen just nu, om man ser på det statistiskt, det är som i London. Vår inriktning det är ju att Rio-truppen ska vara både större och starkare. Hoppas idag, vi har ju handbollstjejerna som spelar mot Polen idag, att de kan bidra till att truppen blir större. Vi hade 136 aktiva i truppen i London och hoppas att den kan bli både större och starkare. Sitter med ett medaljhopp här såklart. Mm. Hur många realistiska medaljer tror jag liksom finns inom räckhåll så att säga? Har du någon uppfattning om det? Ja, vi just nu så tittar vi på det statistiskt. Vi har en trupp som är lika stark som London-truppen idag på pappret. Och vi tog 8 medaljer i London. Mm. Vi har ett par månader kvar på oss för att utveckla den kapaciteten. Och jag tror att vi kan åka till Rio med en trupp som är både större och starkare än den vi fick i London. Hur är oron för Zika-viruset som du pratar med de aktiva och så vidare? Finns det någon oro över det? De rekommendationerna vi har det är ju att tjejer som är gravida inte ska åka dit, aktiva eller ledare. Mm. Och det finns ganska omfattande dokumentation på det från IOC och Rio 2016 och Världshälsoorganisationen. Så att håller man sig till de rekommendationerna så kommer man klara det här bra. Mm. Max, vad tror du själv? Hur stora är chanserna att upprepa den här fantastiska bragden får man säga att det var då i OS i London? Jag ser mig själv som ett medaljhopp. Men sen så kan man ju nog inte förvänta sig att det ska bli... Eller, man kan väl inte lova att det ska bli guld heller. Nej, det är klart. Nej. Men jag tycker att jag har en bra känsla och att det går åt rätt håll. Sen så har jag ju under den här 2016-kampanjen haft liksom stress från början. Det har varit mycket som skulle hitta sin plats och mycket som skulle göras. Mm. Så varje dag är jätteviktig för mig fram till OS. 150 dagar i Rio har du gjort? Redan idag, ja. Och det kommer bli ungefär 35-40 till. Oj. Så du kommer det kunna... har ju med de svåra sändningsförhållandena att göra att man gärna vill lägga mycket tid där. Du kommer kunna området rätt väl när du är där nere. Du kommer komma ögonbindel och veta var du ska gå. Ja. Du, jag håller tummarna och hoppas att det går bra. Tack så mycket. Det tror jag det kommer göra. Tack snälla för att ni kom hit. Tack så mycket. Hur många dagar är det kvar nu förresten? Ja, det är väl 140 ungefär. Ja, precis. 140 dagar till OS. Många kommer att sitta bänkade. Tack snälla för att ni kom hit. Ta en fortsatt trevlig helg.